Hej! I denna videon så vill jag gå igenom if-satser och hur vi kan använda oss av if-satser för att styra våran kod. För det är det som if-satser har som uppgift. Det är att avgöra olika jämförelser kan man säga, och beroende på vad svaret blir så kan vi styra koden och få den att göra olika saker beroende på dem. Argumenten eller de värdena som vi jämför. If-satser är inte så himla svårt att lära sig, men oerhört kraftfulla. Så låt oss ta en titt på det. Om vi tittar först bara på syntaxen hur man skriver en if-sats, så använder man kodordet if. Och rakt översatt if då så blir ju det om. Därefter kommer själva huvudet, brukar jag kalla det för. Och i huvudet, det är där man oftast jämför två olika värden. Och därefter så kommer ju då kroppen. Och jag brukar skriva kroppen så, men Java vill ju att man ska skriva det så här. Så detta här brukar jag nämna som huvudet, och detta är kroppen. Och om det som finns inuti huvudet, om det blir lika med true, då kommer koden inuti kroppen att utföras. Så låt oss ta en titt på det. Om jag nu tar en system out print här som säger denna kod befinner sig inuti if-satsen. Om jag nu då, nu ser vi också att det är ett litet rött, en liten röd error här, ett problem. Och det problemet säger att expression expected. Så för att if-satsen ska kunna utföra sin kod så måste vi tilldela ett jämförelse eller någonting som vi vill titta på inuti huvudet av if-satsen. Och vi kanske bara vill säga false. Så vad händer om vi kör denna koden? Då kan vi se att ingenting skrivs ut. För att det som händer är att if-satsen tittar på expressionen eller argumentet eller det som vi vill titta på. Och den ser att det är ju inte sant. Och eftersom det inte är sant så blockerar koden eller if-satsen koden från att köras. Om vi då ändrar det till true och så kör vi koden igen, då kan vi se att koden utförs. Och det är egentligen detta som är hela idén med if-satser, att kunna styra vad som händer eller inte händer. Om vi då tittar, istället för att använda true eller false så vill man oftast kombinera if-satser med variabler. Man kan också göra det genom att säga 2 är lika med 2. Och som vi såg innan när jag skrev ut det här så var ju det sant och därför körs koden. Men om vi skapar en variabel som vi säger int nummer är lika med 0 och så tittar vi om nummer. Och det är här vi börjar använda oss av operatorerna som vi tittade på i förra videon. Och då kan vi titta på en operator som är om nummer är större än 10 till exempel. Ja, då kommer ju det här bli false för att 0 är inte större än 10. Och därför så skrivs inte koden inuti if-satsen ut. Men det som kan hända i koden, det är ju att någonting händer här med nummer. Nummer kanske blir lika med 100 av någon anledning. Och sen så kanske koden då körs en gång till, körs om. Och då kan vi se att nu är ju faktiskt 100 större än 10 och då är det sant. Så de här if-satserna, de kontrollerar hela tiden några saker. Och de här sakerna kan ändras med tiden i programmeringens flöde. Och därför vid ena momentet så kanske det inte är sant. Men lite senare så kanske det är sant. Men if-satsen,
Den är som en domare som hela tiden tittar när den blir tillsagd och avgör om det är sant eller inte. Så det är väldigt vanligt att använda sig av variabler i kombination med if-satser och också då operatörer. Om man vill så kan man också bygga vidare på if-satser. Jag ska ta bort den här texten nu. Så man har en if-sats och det brukar man säga det är start-if-satsen. Man kan kombinera en if-sats med else if och sedan ett huvud och en kropp. Och det som händer här är att else if det blir en påbyggnad på if-satsen. Och det som händer är att nu kommer flera saker att jämföras och titta på. Och man kan lägga till oändligt antal sådana här else if-satser. Så om vi ska kolla på ett litet exempel på detta så kan vi säga int nummer är lika med 10. Men vi väljer ett annat exempel nu. Vi säger string namn är lika med Josef. Men man kan kolla och jämföra alla typer av variabler i if-satser. Så om namn är lika med Linda, då ska vi säga hej Linda. Annars om namn är lika med Josef, då ska vi säga hej Josef. Annars om namn är lika med Ehab, då säger vi hej Ehab. Och då kan vi se att if-satsen kommer alltid att kollas först och därefter så kommer man kolla på de else if som man har byggt på. Så om vi kör koden nu, då kan vi se att hej Josef är det budskapet vi får. Men om vi ändrar namnet här till Ehab och kör koden en gång till, då ser vi att nu är det hej Ehab vi får. Så här kontrollerar vi och vi tittar på variablen namn och if-satserna avgör vilken if-sats som ska köras. Det finns en tredje bit av en if-sats som man kan bygga på i slutet och det är en del som kallas för else. Och else har inget huvud för att else fångar upp resten, eller det överblivna. Så om vi säger att namnet är Adam här, då så kommer if och else if att titta på vad namn är för någonting och avgöra och se att ingen av de här är Adam. Då kommer programmet att skriva ut det som vi väljer här nere. Det här kommer alltid att utföras om ingenting av de tidigare argumenten var sant. Ingen heter Adam. Så om vi kör nu kan vi se att ingen heter Adam, men om vi byter namnet då till exempel Josef och så kör vi koden igen, då kan vi se att hej Josef skrivs ut, men ingen heter Adam skrivs inte ut. Detta är if och else if och else. Och det används väldigt mycket med operatörerna som finns här. Så om ni inte har förstått operatörer så behöver ni gå tillbaka och repetera en gång till operatörer för att vi kommer använda oss av detta väldigt mycket i if och else if-satser. Tack så mycket. Hej då.